dessutom har vi en fotograf som har fått en mugg med urin på sig på den här stadion. Och där ska vi spela imorgon mot Montenegro. Men herregud, jag som har tänkt att jag skulle gärna vilja åka till Montenegro. Nu ångrar, vad är det för folk som bor där? De verkar ganska hetska där, kan jag säga. Men det måste ju ändå vara, ha sina sidor och stå i ett packat folkhav och ändå försöka pricka en mugg när man står pissa uppe i publiken där. Ja. Du tycker att du är imponerad av prestationen? Ja, för det första så ska jag fylla mugg. Det är liksom det gungar fram och tillbaka. Sen ska man få upp muggen utan att spilla piss på sina kompisar. Och så ska man kasta den med kisset i och att kisset ska vara kvar när det träffar målvakten. Det måste ju vara liksom ett gäng utav den kastarens kompisar som står med hans piss i håret. Ja, det blir en väldigt tuff match på lördag i alla fall. Och det är på femman matchen sänds imorgon då alltså.